Här på fotomässan så handlar det mycket om fotografering och allt som rör det. Men även arbetet efteråt med kanske retusch och andra saker. Vi står här nu i retuscheriets monter med Jon Norgren. Och vad gör ni här på mässan? Vi står här och försöker förklara för de som kommer att hälsa på oss här lite grann vad retusch kan handla om. Vi försöker berätta att det handlar ganska mycket om kreativitet och glädje, i alla fall det arbetet som vi vill göra. Retusch har i alla fall i vissa forum en lite negativ klang och sådär, och att det har blivit förknippat med saker som inte är så roliga. Det har liksom hos många haft en bild av att det handlar om att göra bröst större och midjor smalare och sådär. Och vi vill ge en annan bild av det här nu på mässan och visa hur mycket kul saker man kan göra med retusch som inte handlar om kanske modebranschen och så. Precis, och ni har ett projekt som ni visar här på skärmarna bakom er. Vi kan ju gå och titta på det. Då har ni jobbat här med Uppsala Basket som har beställt bilder som ska vara som en slags promotionbilder, förstår jag. Absolut, det stämmer. Vi blev kontaktade av Uppsala Basket när de ville göra ett projekt som... Basket i USA är ju mycket större än vad det är i Sverige, och i USA så har det funnits ett maner och en bildstil så där man gör ganska tuffa balla porträtt så där av sina spelare, där man använder och marknadsför mot media och publik och så. Då ville Uppsala Basket liksom slå an den tonen lite och göra någonting som såg lite coolt ut liksom så. Just det, du kan väl visa en bild här vad ni har gjort och lite vad tankarna var bakom. Ja, men absolut. Vi börjar med den högra bilden här och på skärmen så har vi då försökt, jag kan säga det, det är fyra bilder och två av bakgrunderna, nu kommer vi bara se två bilder, och här den vänstra är fotograferad för det här, och den högra har vi köpt loss den bilden då. Men tanken var att vi skulle hitta lite miljöer som var lite balla och kunde fungera att göra själva maneret på då. Så att då har vi en bild från en lite sådär hård industrimiljö som vi börjar utgår ifrån den, och sen så har vi byggt om den lite och lagt till lite ljuseffekter och ändrat tonen i bilden och så för att passa det maneret som vi har pratat ihop oss med kunden om då. Och sen utanpå den bakgrunden då så klipper vi in spelaren, och spelaren är egentligen fotad i en studio mot en vit bakgrund bara. Så klipper vi ut spelaren och lägger in justeringar och så för att matcha in det mot den bakgrunden som vi har byggt då. Och sen ovanpå det så lägger man lite färgkorrigeringar och korn och så slutar man med en produkt som ser ut så här då. Så att vi har fått en bild som har gått från det där till det där. Just det, och det slutresultatet är då, ska kännas som att det här är en bild som är fotograferad i det här ögonblicket. Är det så man ska känna? Ja, det är väl lite både och det där. Det är klart, man vill ju att det ska se ut som en bild. Man vill att det ska kännas som att det skulle kunna vara fotograferat. Men det är ju fortfarande så också att just det här maneret som vi har jobbat med här är ju lite overkligt på ett sätt. Och det gör ingenting att det känns lite grann som att det här kan vara ett montage liksom. Men man vill ju absolut att det ska vara sån kvalitet på liksom arbetet så att det skulle kunna slippa igenom som en bild liksom, som är fotograferad i den här miljön. Så är det ju, absolut. Och ni har gjort en till bild här, som ni också har fotograferat miljön från början kanske, eller? Ja, det stämmer. Jag ska säga det också. Fotografen i projektet heter Patrik Söderman, och det är en fotograf som jobbar i Uppsala som vi har haft hjälp med hela vägen. Så det är han som har plåtat, och sen är det vi som har byggt ihop det då. Och den här är en bild, en miljö då, som är fotad i Uppsala. Och sen har vi börjat på samma sätt här med miljön, att tona om den för att få den att passa in då i det här temat. Och sen har vi byggt in en ny himmel. Vi har gjort lite andra ljusjusteringar och så. Och sen så har vi en del här där vi drar om perspektivet. Och det här är egentligen gjort efter spelaren insatt. Men det är för att det ska matcha med då spelaren som kommer in här. Och här kommer spelaren rakt in från fonden och stämmer ju inte alls i färger och så. Så då får man justera färger och toner och skuggor och ljus och så. Och så får man lägga till en schysst skugga under spelaren så att det ser ut som spelaren står på plats på marken då. Ja, och sen där är egentligen det mesta jobbet gjort, och så lägger man på lite, några små justeringar till i kontrast och sådär för att få det att sitta ihop. Men egentligen så är det där den färdiga bilden då, och då går man från den här, ska vi se om jag får fram det här nu, från den bakgrunden till den färdiga bilden som ser ut, ska vi se om datorn orkar komma loss här, där får vi den färdiga. Ska du säga att det här har varit svåra uppdrag, eller hur lång tid tar en sån här grej? Ja,
Ja, det här tar ganska lång tid, det gör det, absolut. Jag skulle säga att vi har lagt kanske mellan 10 och 15 timmar per bild på det här. Och det blir alltid svårare när man ska försöka sätta in någonting mot en bakgrund där ljus och sånt inte stämmer riktigt överens från början. Det lättaste hade egentligen kanske varit att ha bakgrunderna först och sen fota spelarna med en ljussättning som matchar just den bakgrunden. Men nu så fanns inte den möjligheten, utan nu hade vi bilderna på spelarna klara innan och så fick vi välja bakgrunder efteråt. Och då blir det lite mer jobb och lite mer... Så jag tar lite längre tid att matcha ihop det med ljus och färger och sådär. Så är det, absolut. Och de var nöjda med bilderna? De var jättenöjda. Och vi också. Det var kul. Roligt. Retuscheriet alltså här på fotomässan som ni kan besöka och se lite mer av hur man jobbar med retusch. Och ni kan även läsa i nästa nummer av Kamerabild i decembernumret, så kommer det finnas en retuschskola med retuscheriet där de berättar lite mer om en specifik montageövning som man kan göra.